Har du småbarn eller personer med känslig hud eller allergiker i familjen så kommer du att älska att den här modellen har programmet Hygiencare. Med det här programmet tvättas kläderna vid högre temperatur så att tvättmedelsrester och bakterier försvinner helt. För att ta bort eventuella bakterier som samlats i trumman kan du med fördel köra maskinrengöringsprogrammet. Kör programmet regelbundet ungefär varannan månad för att rengöra trumman och hålla en god hygien. Med den här modellen får du en stabil driftsäkerhet och ökad effektivitet. Som en bonus har den en trevligt låg energiförbrukning. Dessutom har den en Inventor ekomotor som en bonus även ökar maskinens livslängd. Du får även en 10 års motorgaranti på den. Dessutom är det en klar fördel med den här modellen att den har ett 165 graders dörröppning, vilket gör det lättare att fylla och tömma. Du kan även glädja dig åt att alla i familjen kommer att kunna hantera maskinen utan problem. Inte nog med det, du får faktiskt hela 16 program att välja mellan som alla bidrar till att göra din vardag enklare. Bland annat får du även ett 40-40-program. Du kan tvätta på 40 minuter vid 40 grader och det är faktiskt med en fylld trumma, vilket är otroligt speciellt idag. Tack vare nattprogrammet kan du nu även tvätta kläder på natten utan att det stör familjen. Som några bra funktioner så får du även både fläckborttagningsprogram och ånguppfräschning. Fläckprogrammet kan ta bort de 24 vanligaste fläckarna. Med ånguppfräschningen får du hjälp med att ta bort oönskade lukter från kläderna. Dessutom minskar programmet även skrynklor, vilket gör efterarbetet som strykning enklare för dig. Om det är något du undrar över så finns jag alltid till hands för att hjälpa dig på telefon.